Jävlar vilka pattar jag fick i den här. Okej. Det där kan jag göra på fritiden när ingen tittar. Jag behöver inte göra det för hela världen. Hej och välkomna. Varför har jag börjat säga sådär? Det känns så himla inte mig och formellt. Sätt er ner, käka era jävla popcorn och håll käften och lyssna på mig. Det lät ju inte heller som mig. Hej, gud vad kul att ni är här. Gud, det där lät ju fake. Vem är jag ens? Okej. Nu ska jag, det är därför jag inte säger hej tror jag. Det är liksom, jag kan inte den frasen. Hur gör man? Hur säger man det? Ny dag, ny video. Och idag ska vi prata om rykten om mig. Fördomar och rykten om mig som ni har hört. Jag frågade er för ett tag sedan på Instagram vad fan ni har hört om mig egentligen. För det tycker jag är ganska intressant. Både på ett bra och dåligt sätt liksom. Alltså vi kan köra lite basic. Det finns både basic och sjuka rykten och fördomar här. Men vi kan börja med du röker. Det alltså det är kanske lite tråkigt att prata om. Men det gör jag faktiskt inte. Alltså jag har klart att jag har provat och smakat. Tycker det smakar skit, tycker att det luktar illa, tycker att det är äckligt. Så nej, jag röker inte. De flesta av mina vänner och väldigt många i min närhet röker. Vilket jag är såhär, jag bara fine, vill du röka, rök. Men stay away from me. Alltså du vet såhär, efteråt, speciellt nu när det är kallt ute. Alltså håret luktar, kläderna luktar, fingrarna luktar, andedräkten luktar. Alltså allt luktar så illa. Förstå mig inte på folk. Moving on. Det här är ju ganska gulligt skrivet. Typ såhär, att du är jättesnäll och kanske tänker mer på det runt omkring dig än på dig själv. Jag vill att det ska vara sant. Jag vill inte att det ska vara ett rykte eller en fördom. Jag är väldigt mån om personer i min närhet och jag bryr mig väldigt mycket såklart. Och det är superviktigt för mig. Sen kan man inte alltid göra allting rätt direkt och sådär. Om man har väl gjort misstag. Jag slutar sitta och ta på mig själv när jag pratar om det här. Men jag hoppas att jag är en sån människa i alla fall. Det är jag strävar efter att vara det. Hört flera runt mig som tycker att du är väldigt gnällig av dig. Jag vill väl säga så här, det kan absolut vara sant att folk har sagt det och tycker det. För att jag har haft perioder där jag har varit väldigt gnällig och ledsen. Men det är ju för att jag har mått dåligt. Så att jag som en frisk person och som mig själv så är jag inte speciellt gnällig, hoppas jag. Men jag har inte mått så bra. Och så då kan jag absolut säkert uppfattas och vara lite gnällig. Eller har varit väldigt gnällig. Och fan vad tråkigt att flera säger det. Det är, så vill jag inte att det ska vara. Men jag hoppas att om jag har chansen att träffa personer igen. Att de kan ändra uppfattning nu när de kanske träffar mig i ett bättre stadie i livet. För jag tror att alla är lite gnälliga någon gång. När man inte mått så bra. Att du har varit hemma hos Justin Bieber. Jag är inte 100% hemma. Alltså jag vet inte om du... Jag har svårt att tro i så fall att det var typ det enda stället han bodde på. Eftersom att det var en ganska liten lägenhet vi var i. Men det var han som bodde där. Så att, ja, jag har varit i ett av Justin Biebers hem. Alltid för jävla gullig oavsett situation. Nej, det kan jag nog inte påstå att jag... Jag kan nog vara ganska otrevlig också om jag behöver. Alltså jag är faktiskt... Om folk är otrevliga mot mig då är jag ganska otrevlig tillbaka. Och jag är ganska sarkastisk av mig. Så jag kanske... Om man inte känner mig så kan man nog tro och tycka att jag är ganska... Jag vet inte, det var någon av min pojkväns typ kompisar som kom fram till mig förra veckan när vi var ute på krogen och bara... Ja, men just det, vi träffades förra veckan. Du var väldigt aggressiv mot mig. Och jag bara, oj. Jag bara, shit, vad har jag gjort nu? För jag bara, ja men så full var jag väl inte. Jag brukar inte bli så full och jag brukar absolut inte bli aggressiv. Så jag bara, va? Vad menar du? Och då hade jag typ skämtat lite med henne. Fast jag känner ju inte henne. Vi känner inte varandra. Så hon har tagit det helt fel. Känner man inte mig så kan man nog tro att jag är lite kanske aggressiv eller dryg eller sådana saker. Vilket jag inte vill. Det är bara så här, saker bara flyger ur min mun ibland när jag inte tänker mig för. Och ja, så det är inte meningen. Men jag hoppas och tror att folk tar det jag säger då med en nypa salt. Har hört att folk tror att du har samma politiska åsikter som Pau, alltså Paulina. Är det sant? Nej, det är inte sant. Vi har skilda åsikter när det kommer till politik. Vilket jag tror att ni har förstått. Under valet och grejer så fick jag ganska mycket skit och mycket hat. Just för att jag är vän med Paulina. Men vi delar inte samma politiska åsikter, nej. Det är en som skriver, har en känsla av att vi skulle kunna, eller att du och jag skulle kunna bli så bra vänner. Vi är väldigt lika. Gud vad kul att höra, det tror jag också. Att du ligger med någon ny varje gång du är ute. Ja, nu är det absolut intressant eftersom att jag är pojkvän. Så nu håller jag mig till en. Och jag har inget intresse av någon annan heller. Och jag har väl aldrig varit en sån. Jag har varit en sån som har hånglat mycket på krogen. Och ute, liksom så här, vilket kanske låter jättekonstigt eller så.
Men jag vet inte, jag hade liksom en period när jag drack någonting så bara shit, nu är jag jättehångelsugen och spelar ingen roll om man är tjej eller kille, det var bara hångel. Ja, det låter inte som mina finest days, det hör jag också. Men nej, jag ligger inte alltid med någon ny. Väldigt sällan gjorde jag det också. Så att du har, vad står det? Att du alltid ska börja bråka med folk, att du letar bråk. Nej, alltså jag har aldrig typ varit i ett slagsmål i hela mitt liv. Eller i och för sig nu gör jag. Eller inte slagsmål, men det var nu i vintras var jag i Thailand. Så var det en, ja det var, alltså typ var en kvinna, typ en tant eller någonting, som bara gick på mina nerver. Hon var så oskön och dryg mot mina vänner. Så efter ett tag, och hon bara fortsatte liksom att mata full som en jävla kastrull, skitdryg. Och då i Thailand så har man såhär buckets med alkohol. Jag hade en strawberry daiquiri, alltså en frozen bucket, nästan full typ. Och då sa jag såhär, jag bara vet du vad, ett ord till från dig och du får den, jag lovar dig, alltså du får den här fucking bucketen i ansiktet. Ja, du får det. Hon säger en dryg sak till. Och jag får sån adrenalinkick, så jag tar den här bucketen och bara svush rakt över hela henne. Och lite på andra folk kom det också, eftersom att ja, det var mycket i den. Men det är väl... Sen så var jag jättefeg och typ sprang därifrån. Jag bara, gud vad gjorde jag? Så där, jag blir inte sådär, jag är inte sådär, vad håller jag på med? Så jag typ sprang därifrån och bara gömde mig under busket typ. Så feg och så är jag i slagsmål. Kastar en backen och sen går jag. Nej men jag har typ inte ens hällt en drink över någon. Jag är inte så... jag är faktiskt inte sån. Aldrig bråkat eller någonting. Kanske liksom så här puttat bort någon som har varit jobbig någon gång. Men inte så här liksom... Nej, nej, jag letar inte bråk heller. Gud, nu får jag lite ångest av den där bucket incidenten igen. Jag hade nästan glömt bort den. Alltså den här, att du har löshår. Ja, det är en... Jag vet inte om det är ett fördom eller en rykte. Jag säger ju det liksom. Att du blev utslängd från USA. Alltså jag tycker fortfarande att det är jobbigt att prata om det här. Jag blev inte utslängd från USA, utan jag åkte hem frivilligt. Alltså jag var tvungen att lämna landet för att mitt ESTA, mitt turistvisum gick ut. Så jag åkte hem bara för att förnya det och åka tillbaka. Så jag lämnade ju kvar alla mina grejer och så. Väl hemma i Sverige så sa de, du får inte åka tillbaka för att du har varit där för mycket. Och jag hade inte någon overstay, alltså jag hade inte varit där för länge. De tyckte bara att jag hade spenderat för mycket tid där och trodde liksom att jag var ute efter att flytta dit. Eller såhär bo där for life, eller typ gifta med någon eller söka jobb eller någonting, för det får man inte göra. Så de tyckte att jag hade för lite kvar som så här höll mig i Sverige för att få åka tillbaka. Dels för att jag jobbar med det jag gör, så liksom jag kunde jobba därifrån fast ändå tjäna mina egna pengar från Sverige i och för sig. Men de tyckte helt enkelt att jag inte hade tillräckligt starka band till Sverige. Vilket låter alltså så jävla sjukt egentligen. Jag menar, hur många är inte där illegalt, hur många släpper de inte in? Alltså, men jag, lilla jag då, får inte komma tillbaka. Nu är det här 3 år sedan. Jag tror att jag får komma tillbaka nu, jag har bara inte vågat. För jag måste söka ett ESTA. Och då måste jag skriva i ESTA att jag har blivit nekad ett visum. Vilket betyder att det kanske inte, jag kanske blir nekad igen. Jag vet inte, jag har inte vågat testa helt enkelt. Förhoppningsvis kommer jag åka tillbaka dit någon gång, för jag, menar, jag älskar USA, det gör jag absolut. Men jag blev inte utslängd, så jag har inte gjort någonting dumt, jag har inte gjort någonting olagligt. De bara tyckte inte att jag skulle komma tillbaka på ett tag, för att de tyckte att jag hade varit där för mycket. Alltså den här bara, att du är bra på att suga kuk. Alltså, ni är inte anonyma som ni vet när ni ställer de här frågorna. Det ska jag fan anmäla. För sexuella trakasser kan man göra det. Jag kan inte riktigt svara på den frågan heller, om jag ska vara ärlig. Jag kan ringa och fråga. Skoja. Gud vad rolig jag är. Ploppa de här ut nu. Får ni ju säga till i så fall. Så här kan jag inte sitta. Att du aldrig tvättar håret. Alltså, aldrig är väl att ta i kanske. Det är klart att jag måste tvätta håret ibland. Men jag kanske tvättar håret, på en 3 veckors period kanske jag tvättar håret 2 gånger. Och det betyder inte, alltså jag vet inte om jag svarar på det för något år sedan eller någonting. Men då var folk bara, folk bara, duschar du aldrig? Duschar du typ 2 gånger på 3 veckor? Nej, jag duschar väldigt ofta. Men jag tvättar, bara för att jag duschar blir det att jag tvättar håret. Och mitt hår blir liksom typ inte fett, vilket, för att jag har liksom så avvänt det. Ju mer man tvättar desto mer fett så blir det ju, för att jag vet inte, det är kroppens... Jag är ingen jävla raketforskare när jag kommer till det här. Men i alla fall, mitt hår blev fett när jag var yngre, men sen nu har jag avvänt det till att inte bli det. Så jag behöver inte tvätta mig så ofta. Jag är så här, mitt hår blir typ bättre ju skitigare det är. Ja, nu tvättar jag i och för sig i... Fan, var det igår jag tvättade? Nej, i förrgår. Och sen har jag i och för sig haft den här frisyren sen dess, så... Jag duschar och jag tvättar håret, men jag tvättar inte håret ofta. Att du luktar väldigt illa. Alltså, vem tycker det här? Vem känner det här? Jag hoppas att jag inte gör det, men fan vill gå runt och lukta illa. Dock måste jag erkänna så här, jag tror att jag har svettproblem. Alltså för att jag svettas
så mycket så lätt. Det kan vara liksom iskallt ute och jag kan på mig jacka och jag fryser, men ändå så kan jag bli typ så här, förlåt om det här låter äckligt, men blöt av svett liksom under jackan. Det är skitkonstigt, och ska vi inte ens prata om när jag tränar. Alltså du vet så här, det forsar från mig. Och bara, ja, jag har svettats väldigt, väldigt mycket. Sen så använder jag liksom deodorant och parfym, så förhoppningsvis springer jag inte runt och luktar svett. Men jag vet inte vart vi har stött på varandra när jag då luktar svett, eller om det är bara en fördom du har. Men förhoppningsvis inte. Du är väldigt svartsjuk. Jag har varit värre. Gud, nu låter det som att jag har varit ett jävla psycho-ass bitch här. Jag har perioder när jag kan vara svartsjuk, absolut. Men det grundar sig i osäkerhet på sig själv. Och osäker, alltså att man är rädd att förlora sin partner, absolut. Det vore konstigt i ett förhållande att inte vara svartsjuk alls. Men det förstör ju så jävla mycket också. Så att jag har varit, det är så här. Jag har varit som min partner har varit, om ni förstår. I förhållande när min partner har varit väldigt svartsjuk, då har jag blivit väldigt svartsjuk. Så jag har anpassat mig lite. Sen är i ett förhållande var ingen av oss svartsjuka, alltså såhär, inte alls svartsjuka. Jag blir verkligen som man umgås, tänkte jag säga. Och nu känner jag så här, jag är normalt sett inte speciellt svartsjuk. Men jag vet inte om jag ska berätta det, men det blir så här fyllig historia här. Första gången jag var på stället som Oskar jobbar på, i baren. Så gud vad jag pratar om honom hela tiden. Visst är det mysigt att vara kär? Jag hoppas ni inte tröttnar, för ni kommer få höra väldigt mycket om honom i framtiden också. Men i alla fall, första gången jag var på stället där Oskar jobbar på, så var jag jättenervös. Just för att han är bartender och jag vet alltså hur folk kan vara mot bartenders. Jag vet liksom, nu vill jag inte säga att jag själv har flörtat med bartenders, men alltså, jag tror att ni fattar vad jag menar. Det kan vara ganska flörtigt emellan gäst och bartender. Ja, så i alla fall, jag var skitnervös, för jag tänkte såhär, shit, jag kommer bli säkert så himla svartsjuk. Gud vad jobbigt, och det vill jag absolut inte bli, för jag vill inte att det är Oskars jobb, det är Oskars nya jobb. Jag vill inte framstå som en psycho-ass bitch, vi hade inte varit samma speciellt, vi hade varit samma typ månad eller någonting. Ja, ni fattar. Men i och med att jag är så nervös så dricker jag jättemycket. Alltså jag blir bara så här, det här kommer gå bra, det här kommer skitbra. Gör världens grej av ingenting, blir väldigt brusad. Jag tror att hade inte det här varit ett ställe som jag brukar gå till, och jag känner vakterna och jag känner den andra killen som jobbar där också, då hade jag nog blivit portad därifrån. Gud, jag vill inte ens skratta åt det här. Men förhoppningsvis kan vi alla skratta åt det här en dag. Jag vet att hon som jag var värst mot skrattade lite åt det, i alla fall, för jag bett om ursäkt. Men det var verkligen så här. Jag är som sagt inte en aggressiv person, men jag lät ingen tjej beställa i baren på det här stället under en tid när jag, och det här minns inte jag. Och det är jättehemskt, för så vill jag inte bli när jag dricker. Alltså, dels jag vill minnas det jag gör, jag vill ha kontroll. Och jag vill inte låta andra beställa i barnen. Och det var en tjej då som var Oskars kompis, som jag hade verkligen såhär typ ryckt tag i och bara, vad fan håller du på med eller någonting. Bara för att de stod och pratade. Alltså ni hör ju, det här är ju inte normalt beteende, och så ska man inte vara. Och jag är, så har jag inte varit sedan dess, och det har inte hänt igen, och det kommer liksom inte hända igen. Men det är en sån sjuk situation. För att jag vet inte, man kan ju bli full på olika sorters sätt. Man kan ju bli glad, full, ledsen, full, galen, alltså jättemånga olika sätt. Men jag blev såhär svartsjuke, crazy ass bitch full. Oskar tyckte inte det var kul. Jag tyckte inte att det var kul, jag skämdes så jävla mycket dagen efter. Ni förstår inte. Och jag bad Oskar skriva till hans kompis och allting, och jag har träffat henne efter och sagt förlåt. Men de andra kanske 30 tjejerna som jag sa till att de skulle dra åt helvete och inte fick beställa, de har jag inte sagt förlåt till. Så om ni tittar, I'm sorry, jag är faktiskt inte sådär dum i huvudet i alla fall. Ja, det var en kul story. Så, ja, nu har jag pratat väldigt länge, så nu ska jag inte prata mer. Men jag hoppas att ni kanske vill ha en drunken stories istället. En storytime, mina sjuka fyllegrejer som jag gör ibland. Nu har jag inte gjort så mycket sjukt senaste tiden dock. Jag har tagit lite på, lägger lite på latsidan när det kommer till craziness. Men det kanske är bra det. Vill ni att jag gör en del 2, säg till, tryck tummen om ni gillar den här videon. Ni vet att jag älskar er super mycket. Kommentera vad ni ser i nästa video också. Och you know I love you.